Idag så ska vi fortsätta att prata om vårt kära nervsystem och idag ska vi prata om det parasympatiska nervsystemet. Ofta så tycker jag att man pratar om det som en sak, men det har faktiskt olika delar i sig som jag tycker är viktiga att känna till och förstå. För att det parasympatiska systemet så behöver vi det, för det är där vi får vila, återhämta oss och det är där kroppen kan reparera och läka sig. Så en viktig del i att förstå det parasympatiska systemet så är det den här vagusnerven. Och den har en framsida och en baksida som heter dorsal vagus och ventral vagus. Här i ventral vagus, det är där vi känner oss lugna, trygga, harmoniska. Vi känner oss i balans, att vi kan hantera olika utmaningar och situationer som kommer i vårt liv. Vi känner att okej, nu blev det stressigt eller detta hände, men jag har kapacitet och förmåga att hantera det. Och jag kan också ta mig tid för återhämtning. Man har alltså en bra balans och kan växla mellan vår gas och broms. Så det är också här som vi kan känna oss trygga och lugna, också vara med andra, ha sociala relationer och där vi oftast mår väldigt bra och kan vara nyfikna, kreativa, utforska världen. Och där vi mår väldigt bra helt enkelt. Men hamnar man för mycket i den här vilan och återhämtningen och inte kommer ut ur det utan man hamnar på baksidan, dorsal vagus, så hamnar man i ett stressläge, alltså i freeze. Man hamnar i den här avstängda känslan, att man känner att man blir överväldigad. Man känner att jag klarar inte detta, jag klarar inte att hantera detta, det här blir för mycket för mig. Och då svarar kroppen på att stänga av som i ett skydd för oss. Så här kan vi känna oss väldigt dissocierade, apatiska, orkeslösa. Vi känner att vi inte har förmågan att hantera något. Vi kan känna oss hopplösa, orkeslösa. Vi kanske har kommit så djupt att vi inte orkar gå upp ur sängen. Vi orkar inte träna, vi orkar inte ta en promenad. Vi orkar inte vara sociala med vänner. Vi orkar inte ta in intryck. Vi orkar inte laga mat, jobba, gå på kalas eller planera saker. Sådana saker för att kroppen stänger av och säger det här är för mycket. Då har man liksom för stark broms, för stor broms helt enkelt. Att man har fastnat här. Så vila är superbra, men det gäller att inte fastna där. För att det är viktigt för oss att kunna, som sagt, vara sociala, att göra saker, att röra på oss och ha den här livsenergin som tappas när vi är i det här systemet. Så för att göra det extra lite tydligt för er så har jag målat upp toleransfönstret här. Så i det sympatiska systemet som är vår gas som vi behöver för att reglera upp energin och kraft i situationer där vi behöver det. Det kan till exempel vara om vi behöver försvara oss, skydda oss, om vi behöver prestera eller vara aktiva, leka, dansa, jobba, vara sociala, ta in intryck. Allt sånt så behöver vi uppreglera vår energi för att orka med och göra saker. Så det här är inget farligt att vara i. Som sagt, så länge du inte fastnar här. För då kan det skapa en kronisk stress i dig.
Och här är du i det parasympatiska, men då i den ventralvagusen. Och det här du kan växla mellan upp och ner, gas och broms. Och det här du känner att du har balans och trygghet. Så hamnar man för lågt här nere i vilan, att man känner sig avstängd och helt orkeslös, att man har tappat livslusten och man känner att jag kan inte detta, jag pallar inte detta. Då har man hamnat för långt ner. Så, wow! Kroppen är fantastisk och vi är liksom byggda för att klara stress. Om vi också får återhämtning. Så det är okej att gå upp och ner och vara här. Sen kanske vi kommer i lite mer stress. Det är mycket på jobbet och det är kalas som ska fixas och det är semester som ska planeras och hej och hå. Ni vet, livet som händer. Då kanske är lite stressigt här ett tag. Och sen så kommer man ner och får lite återhämtning. Man är kvar här. Och sen kommer det lite lugn. Man tar lite återhämtning, vila. Och så får man en balans här. Så det är inte per automatisk att man inte får gå utanför sitt toleransfönster. För att vi behöver kunna knäppa på gasen. Det här att okej, nu är det mycket som ska fixas. Det här och det här har hänt. Hur ska jag lösa detta? För att sen kunna hamna tillbaka här. Vi är kanske i vissa perioder att vi behöver ha lite mer vila och återhämtning för att komma upp hit. Så att det viktiga är att vi mestadels är inom det gröna. Alltså inom vårt toleransfönster. Att ha den här balansen. Sen är det okej att i vissa perioder vara lite här uppe. Eller vara lite här nere. Så jag hoppas att detta var tydligt och att ni fick lite större förståelse för det parasympatiska systemet och de olika delarna.